Då ska vi fortsätta med lite ännu mer slager. Och det är ju Euphoria som Loreen sjöng, som vi alla känner till att hon vann ju först den svenska uttagningen 2012. Och då fick hon faktiskt högst poäng av både jurygrupperna och den allmänna publiken då ute i Sverige. Och sen om igen så vann ju också den internationella väldigt överlägset med 372 poäng. Det gick också in på svensktoppen, men de lyckades inte lika bra. Gick in på 10:e plats och sen åkte den ut efter en vecka bara. Så att det blev väl inte en riktig slag kan man säga. Men vi spelar den ändå så att säga. Just det. Danny Saucedo, han fick ju erbjudande om att sjunga denna låten också först faktiskt, men han tackade nej till det och valde låten Amazing i samma Melody Festival då. Och då kom han tvåa, så han grämde sig nu rätt mycket i den här. Danny Saucedo har väl räknats som den eviga tvåan. Han blev tvåa i någon tävling till, tror jag. Vilken jag kommer ihåg vilken tävling det var. En annan kul grej, det är faktiskt att det här arrangemanget som vi kommer att spela nu, det spelades av Arméns musikkår när Loreen kom hem från Eurovision Song Contest. Då möttes hon av det här arrangemanget. Arméns musikkår spelade det då. Och vi får väl se om vi kan göra det samma rättvisa som de gjorde då. Här kommer Euphoria. We'll be right back.